sen nästa sak som jag köpte på den här butiken. Så oförutsägbara.
just det, jag tänkte göra en video där jag åt såhär earball sponges eller dish sponges. Du vet såhär disk, vad heter det? Dissvampar. Men alltså nej, det såg inte likt ut. Alltså jag bara, jag kan inte äta det i en video, så att det blev ingenting. Och jag håller mig nog till typ såhär vanliga videos istället för eating. Jag lägger in typ lite små eatings ibland i mina videos, men nej.
stressad.